Upplever du att du är utmattad? Hela 55% av 18-21-åriga känner sig psykiskt belastade och hälften känner utmattning på grund av studierna. Så här säger THLs undersökning från 2021. Nu är jag här vid tankehörnan vid Helsingfors universitet och ska intervjua två unga vuxna studerande. Ja. Hur började du märka att du börjar bli utmattad? Det började liksom... Jag hade liksom en sån här viss period som liksom på veckoslutet som det var en sån där att jag hade kind of hunnit andas ut och var sådär att yes, att nu behöver jag inte mera vara utmattad. Men sen märkte jag för några dagar sen när jag liksom gjorde skola och sådär olika sådana här liksom setbacks som man får, som typ att ens mail inte vill öppna eller några sådana små grejer. Så de började liksom packa på varandra och bli ganska stora och sen var det sådär, man började sådär nästan känna hur blodtrycket stiger sådär. Liksom man suckar djupt ut och sådär. Men kanske just det att liksom skolarbetet tar längre tid och att man liksom skjuter upp det och att du liksom inte riktigt får det gjort så snabbt och att du liksom väntar till sista minuten och sånt. Och sen också bara att man är bara liksom trött, helt enkelt. Känner du att det finns för höga krav eller förväntningar från er unga? Alltså, nu blir man ju så här av samhället så där att alla ska bli typ hjärnkirurger och advokater och så här. Så det känns som att det är lite så här höga mål man ska ha på sig själva och att samhället också ser att man ska liksom sikta jättehögt. Lite som att man kanske måste typ redovisa för andra att hur det går med ens liv och liksom ha någon sån här vad heter nu, fantasirapport liksom att okej, att det här har jag gjort och det här kommer vidare på. Det känns som att man måste hela tiden vara igång och utveckla sig själv och göra det från etapp till etapp till etapp och på något sätt göra sitt bästa hela tiden och att man skulle liksom hela tiden vara igång och i en utveckling. Så det känns liksom att man har jättepress från alla sidor, alla livsplan, liksom både skola, hobbyer, hemme, överallt. Så här lite personliga krav på ett sätt, men också så här stora samhälleliga krav finns det nog. Har du hittat sådana här egna så här resurser för att orka? Ja, nu skulle jag säga det. Till exempel planera in en trevlig dinner eller att man ska få kolla på ishockey eller något sådant. Till exempel just gå ut på promenad med min hund eller liksom typ bara liksom ta en paus helt enkelt från det jag gör. Att liksom se till att man inte har för mycket. Och om man har för mycket att man avbokar och försöker så där att man kan vila. Ja. Känner du ibland som en sån här sour cream onion chips bortglömd mellan två soffdynor i väntan på att bli hittad igen? Jag har nog varit där. Jag känner ändå den där liksom filisen. Jag skulle säga att jag är inte mer där så mycket, men typ för ett år sedan så var jag ganska hårt där. Och sen hamnade jag liksom stanna upp och fundera på saker. Och det hjälpte mig sen liksom, jag fick kind of verktyg att hitta vad jag vill och få någon riktning. Sen efter det hade det liksom börjat kännas mer och mer att jag vet vem jag är och jag vet vad min plats är i universum. Det låter jättekonstigt, men sådär att man är fine med det man är. Och man vet att liksom, man inte bara är den där chipsbiten där mellan soffdynorna.